Måtte du finne fred. Dette takt ko. LTD ett bemanningsbyrå och en pusleskole. Nattenes regn fick mange av bladene som var blitt röde i morges till och falle. Den övre delen av kirsebärträden nå bare grennene igen. Det fortsätter och glädjeögonen vore helt till slutten när de fullförer fotosynteseprocessen och faller av grennene. Vi önsker och fortsätte och etterlate OSS noe vackert selpeo slutten av livet vårt. Telefon 052 231 1671 2 15 15 Nishiki, Nakaku, Nagoya, Aichi Prefektur. Det fantastisk och vite att tiden går.